kul. Vad fick du kameran? Ah, nej. Vänta. Ah. Fy fan vad den går! C'est rien dans l'eau. Volvo är Volvo. Ser du inte hur jag är nu då? Du stannar nu. Där kommer han. Nu är jag på in. Jag fryser som fan. Nu var det, nu får fan släpp in mig. Jag iskallar det som fan är jag nu. Fy fan. Jävla skit. Det kommer att...